Då står vi här, Darja Isaksson, Marie Wall, under Sveriges innovationsriksdag 2017 i Linköping och Norrköping. Darja, varför känns det viktigt att vara här idag? Ja, det är fantastiskt. Vilken mötesplats. Här möts nationell policynivå med regional nivå, stora bolag med startups, inkubatorer med akademi. Det är som att kunskapen om hela innovationssystemet är samlad här just nu. Och jag tror att de dialogerna som blir då i vad är det som behöver hända, vad kan vi göra tillsammans, är väldigt, väldigt hög kvalitet i och superviktiga. Marie, varför är du här? Varför jag är här? Man säger så att samverkan är en av de viktigaste frågorna för oss på Näringsdepartementet och på Regeringskansliet. Och det här är ju ett samverkansforum för oss när det gäller policies och idéer för innovation. Där vi både kan lyssna och ta till oss liksom vad andra, de idéerna som finns ute i systemet. Men också plantera hur vi ser på Sveriges framtid och vad vi ser skulle behövas. Och ha en, liksom en dialog kring hur vi tillsammans kan göra Sverige bättre. Och Darja, du öppnade ju hela konferensen precis innan två 10-åriga tjejer hade sin dragning om hur Sveriges framtid kommer se ut. Och från din öppning, om det är någonting du hoppas att deltagarna verkligen tar med sig, vad är det? Det var väl några saker. Jag tror att en sak som jag vill att man tar med sig, det är sense of urgency på systemnivå. För vi har varit så duktiga på innovation i det enskilda sektorn, industrin, lösningen. Men på systemnivå så har faktiskt ingen gjort det heller tidigare. Och det betyder att mycket av de viktigaste innovationerna som ska hända nu händer så att säga i mellanrummen. Mellan politikområden, mellan storbolag och små och så vidare. Och om vi får den poletten att trilla upp, eftersom vi inte är ett land som man toppstyr, så tror jag att det kommer att göra väldigt stor skillnad. När vi når den här tipping pointen och att alla ser och tar ansvar för det som ligger utanför sitt befintliga uppdrag eller så. Och tar ansvar för att vara den effektivaste möjliga samskaparen och medspelaren. Då kan vi få en fantastisk förändring till stånd. Så det är väl det jag tänker är det viktigaste. Och den saken som jag vill förmedla också är väl en sense of urgency i det. Därför att det är så att det finns så många viktiga, till exempel välfärdsområden eller områden där vi behöver ställa om på systemnivå för att skapa ett hållbart samhälle. Och utvecklingen den springer på. Och antingen så fortsätter vi att ligga i framkant för det, vilket vi kan. Vi är så tekniskt mogna, vi kan innovationerna, vi vill det här. Men då får inte den här behovet av att vi alla behöver vilja det samtidigt. Det får inte bli en black on food. Vi måste göra det till vår styrka. Så det är många ord, men sense of urgency och att vi kan göra det här. Men då behöver alla agera, ta ansvar. Och Marie, vad är din hjärtefråga? Inte minst här idag. Ja, min hjärtefråga här idag, jag kan ju inte annat än att hålla med Darja. Sense of urgency och hur vi fångar liksom de här utmaningarna som finns i mellanrummen. Den är jätteviktig och där måste vi samarbeta och hitta sätt hur vi kan arbeta tillsammans smartare. Och en av de frågorna som vi nu har kommit väldigt långt med, det är just samarbetet mellan små och stora företag. Hur vi kan koppla ihop liksom de här två otroligt starka resurserna som var i Sverige. Men nu måste vi göra samma sak mot offentlig sektor. Offentlig sektor och små och unga innovativa företag. Och få det här systemet att fungera. Och då om någon gång så är det jätteviktigt att vi från det offentliga tar en väldigt aktiv roll i att driva frågan. Får jag göra en reflektion på det? Ni kan klippa bort den sen om ni vill. Nej, men jag tänker som ett exempel så finns det i en del områden idag vad jag skulle kalla för ett opinionsgap. Om man tittar på hälsa och vård så delar vi en utmaning med alla andra välfärdsländer som är att vi lever längre och längre, vi botar enkla sjukdomar. Det betyder att vi lever längre med svåra sjukdomar, komplexa sjukdomstillstånd, kroniker och multisjuka. Och det blir dyrare och dyrare. Det är välfärdsutmaningen i hur kan vi nu innovera, snabbare få ut mer effektiva läkemedel, effektivare sätt att organisera primärvården, effektivare sätt att individualisera behandlingen så att det funkar så bra som möjligt på varje individ, agerar proaktivt. Det är den verkliga utmaningen. För att kunna det så vet vi att vi har gap, som Daniel Forslund också pratar om, i hur vi
styr vården. Men om man tittar på opinionen, om jag skulle läsa Aftonbladet Löpet, då låter det som att vi håller på att nedmontera vården. Att det är mängden sjuksängar som är problemet. Trots att vi lägger mer pengar än någonsin och fler läkare per capita än någonsin. Och då tänker jag så här, vad är vårt ansvar som är delar av innovationssystemet utöver att hitta på lösningarna? Jag tror vi behöver hjälpa till att sluta opinionsskapet. Att så att säga visa vad det verkliga problemet är, så att vi har en verklig diskussion om dem. Vi har också på olika nivåer ett ansvar för att skapa förutsättningar för innovationerna att hända. Och det handlar ju om att skapa förutsättningar i organisationerna, vilket Daniel Forslund pratade om, att det är rätt att innovera och att det är fel att vara för rädd, backa, riskminimera och så vidare. Så här finns, det är bara ett exempel, och då blir det på så många nivåer och så många olika aktörer behöver göra det tillsammans. Men det här att innovera, utmaningarna just nu, de digitaliseringsutmaningar vi står för, det är liksom ingenting som enskilda organisationer kan lösa själv. Det här behövs ju verkligen, den här samverkan. Då blir ju den här typen av forum som vi har här idag så otroligt viktiga. För väldigt många av pusselbitarna finns, precis som du säger, vi är väldigt duktiga på att innovera i det lilla. Men nu måste vi få ihop de här pusselbitarna och få dem att verka i samma riktning och samma håll. Och apropå förutsättningar för innovation, jag kan ju inte fråga, vilken roll har inkubatorerna och Science Parksen i det här sammanhanget? Jag tycker de har en nyckelroll, för de är verkligen den här spindeln i näten som ser till att olika aktörer kopplas samman och hittar varandra. För liksom det handlar om att de som har utmaningarna ska hitta de som kan hjälpa till och liksom facilitera och liksom utbilda också i förmågan att samarbeta. Och där har ju framförallt inkubatorer, men även Science Park börjar ta den rollen i ännu större utsträckning, tycker jag. Sist men inte minst, om ett år så är vi i Borås. Då är det inkubatorn i Borås som arrangerar Sveriges innovationsriksdag 2018. Vad hoppas ni se där? Darja? Jag såg faktiskt något väldigt spännande häromdagen som var ett koncept som SciLife Lab har tagit fram på hur de har skapat en nationell infrastruktur för helgenomsekvensering och sen också fått upp regionala samarbeten tvärfunktionella mellan olika kliniska utövare och fått det funka i alla universitetssjukhus i Sverige. Så vad jag skulle hoppas nästa år, det är att den typen av koncept beviser som faktiskt funkar, att vi ser ännu fler sådana. Det är så här vi gör det, att både få styrkan i att vissa saker behöver man bara göra en gång, till exempel sekvensera DNA och sen dela information, men andra grejer behöver ske på plats ut i det här ekosystemet, så att vi slutar ställa det här med så att vi växlar ut styrkan i att vissa saker är digitalt skalbara och andra saker behöver ske i fysiska möten på plats. Och fler sådana koncept hoppas jag verkligen att vi får se som funkar, och sen skalar vi upp dem ännu mer. Marie? Ja, för det första så hoppas jag ju att det här Ignite-programmet har faktiskt lyckats skapa de här 10 stycken kommersiella samarbetena mellan startups och stor industri. Det vore fantastiskt om vi har det om ett år. Och om man tänker på liksom temat för vad jag skulle vilja att vi tog upp, så handlar det mer om hur vi kan stärka det här samarbetet med de här innovativa företagen och offentlig sektor. Och hur vi kan på bättre sätt utnyttja öppna data för att liksom driva nya digitala tjänster på ett väldigt kreativt sätt i Sverige. Ja. Och sen så tänker jag också på ett möte som jag och Marie hade, där jag vet att vi tänker lika, och det som jag också skulle hoppas, det är att vi faktiskt har fått till en skalbar och rullande pilot på livslångt lärande i vardagen. Vi behöver alla, även välutbildade civilingenjörer och andra, nu lära nytt i vardagen på ett sätt som vi aldrig har gjort tidigare. Och där tror jag också att de här initiativen, jag tror att inkubatorerna ihop med till exempel Convient och de här samarbetena som börjar komma, och facken skulle kunna göra något jättespännande. Så det skulle jag hoppas se, proof of concept nästa år. Inte minst inom textilindustrin och modeindustrin som blir fokus nästa år. Tack Darja och tack Marie.